Så ja, hej och välkomna till den nya Mångas video. Idag är det för en ny Mångas video som ni ser. Idag ska vi spela. Ja, vi ska spela Mångas igen. Går vi ut lite. Jag vet inte vad det är för någonsin som har länge sedan ut, men ni vet inte den titeln i alla fall. Jag kommer titta vad det är innan jag skriver det i titeln. Det står titeln i alla fall. Så. Jag heter som en deep water, djupt vatten. Jäkla snabbare. Men ja, just här ser ut också. Kan jag ändra? Nej, jag vet inte vad jag ska göra det. Riktigt. Ja. Var det ingen vad du tycker att läkna den eller? Crewmate? En impostor, okej. You're a really crewmate. Do your tasks. Jo, jag vet vad jag gör som crewmate. Jag vill inte flytta gången direkt. Nu ska jag springa hit visst, okej. Okay. Fan, jag kommer inte ut. Jag gör den här istället. Så, får jag komma ut nu eller? Nej. Yay, jag får komma ut. Döda mig inte om du är imposter. Det känns som du är det. Du ska vara där. Så. Okej, fixa dig eller något. Nej, så. Okej, nu ska jag... Okej, spring! Spring! Måste fixa! 6... 5... Jag tyckte väl att den där byggen var sass. Eller han, precis som hon är för att hon är så många. Jag dog i alla fall, så tusan egentligen kitsig eller någonting sånt. Någon är sämre skulda. Hej igen. Okej. Om vi vill det. Det är snart att det är blå och sånt. Så jag blev inte lite det är coolt, men det är fint för i blå liksom. Så. Men ja. Kan det man nu snart eller? Det är ganska tråkigt och både stå här och inte göra någonting. Eller det är någonting jag springer fram och tillbaka. Men ändå. Där. Där. Nej, det ska vara den här. Nej, jag fick ändra hatt och så ju. Hörru, inte redan. Vad snabbt jag ville skulle runda den här. Det gjorde någonting på tvungen att springa runt. Så inte nu när jag skulle ändra outfit eller så. Jag har glömt igen, okej. Och vad ändå måste vi. Ja, jag vet vad jag ska göra. Kan du sluta? Jag har en damm på mitt ansikte, det är lite dum. Jag är väldigt snäll faktiskt. Fast som är dum, det är ju korkad och så. Och det är ju inte. Eller vet inte. Eller vet inte, det är klart jag vet. Men no. Sheets, storage. Okej. Free HD 36. Det är jag ska fan jag måste fixa ljuset. Jag måste fixa lamporna. Jag ser ingenting, jag kommer springa in i väggen. Okej, nu fixar det.
Ja, jag får se in mig. Vad gör ni för? Ja. Okej. Okay. Ser du mig för? Släpp ut mig. Jag har inte gjort något. Och ni har på sig igen. Och jag är level 7. Yeah. Blir det väl jag vet inte. Något år i alla fall. Oj. För jag kan just nu säga att jag har fått skynda in i min runda igen. Det kan vara, nej. Den ska det vara. Ja. Bara så. Mycket bättre. Nice. Riktigt, vi ska försöka få en tumnagel i det här direkt. Jag var inte på något svarskämt, men det är liksom det här, och det här kanske krummet igen, var det en imposter där också, en tumnagel. Okej. Men det var det på en simering. Varför då? Har det hänt något eller? Huh? Pickshot only. Men det är så fan. Person. Vad är det boss? Det är boss M-chambralla. Vad är det boss? Armenledning. Boss är singfiskor. Vad var det? No, please don't attack. Jag försöker. Eller jag försökte skulle göra det innan. Just your mouth reading. Okej, ja, nu ska vi väl ha William. Jag vill ge om han verkar lite sass tycker jag. Ja, okej. Det är bara inte jag som tycker det. Det var ju bra. Men det var snart en imposter. Det var skit också. Är det jag? Nej, det är inte där. Men no. Nej, inte där. Åh, vad fan. Det är skit också. Det är bra tajma. Hallå, kan någon komma? Kan du komma och fixa det här? Det är inte gör det i själv, det går inte. Hallå? Hallå, fan då? Hallå? Kom hit! Kan du fixa det? Tack. Varför fixar du inte? Okej, okay, jag vill inte spela mer. Men ja, det var för den här videon då. Kanske ganska kort, jag vet inte hur länge jag spelat in. Men ja, no, det är 10 minuter eller något, jag vet inte. Det var för den här videon. Prenumerera, likea, kommentera, dela. Tills vi i nästa video. Som jag inte vet vad det är. Blir kanske Roblox igen eller något, jag vet inte. Men ja. Hejdå! Potatis. Eller det var för att jag tog potatis, men jag tar det i alla fall.